Och titta där ska ni se. Ja, Jakob, det där hände ju precis bakom ryggen på oss här, precis vid Mixon. Och det är alltså två fransmän som slåss efter loppet. Ni ser att det är Mektibala. Det är en skalle därifrån Mekisi Benabad. Och så är det Mektibala som...